22-åriga Julia Wendt som uppgavs vara försvunnen i Colombia har nu hittats enligt den kolombianska tidningen El Colombiano som uppger att de har varit i kontakt med svenskan. Julia Vent säger till tidningen att hon har varit sjuk och på ett yoga-retreat utan internet. UD bekräftar att de känner till medieuppgifterna men att de inte kan bekräfta informationen förrän de själva har varit i kontakt med henne. Och under tisdagsmorgonen bekräftar hennes mamma Lena Wendt uppgifterna för GP och skriver att hon har fått sms av Julia, där hon själv skriver att hon har varit väldigt sjuk. Det var under måndagen som Julias familj gick ut med en efterlysning av sin dotter, efter tio dagar utan någon kontakt.